Hej igen! Idag tänker jag laga halloumi stroganoff. Det här är ingredienserna. Lök, persilja, vegetarisk crème fraîche, passerade tomater, tomatpuré, ris, halloumi, dijonsenap, rapsolja, salt och tabasco. Vi börjar med att skölja riset. Jag mäter upp 3 deciliter ris. Så sköljer jag med kallt vatten. Nu ska jag skala löken. Först ska jag vässa kniven. Då är det dags att hacka löken. Jag brukar alltid grovhacka. Alltid lämna kvar den här sista biten. Så att man inte skär sig.
Sådär, borde räcka. Så. Nu ser den klar ut. Nu lägger vi den åt sidan på en tallrik. Så där. Då ska vi fräsa. Då ska vi se, vi ska fräsa löken i tomatpuré. Så jag tar lök. Så tar jag en matsked tomatpuré. Så fräser man tills löken blir glansig. Tillsätter jag passerade tomater. Och vegetariska crème fraîche. Slash grädde, beroende på vad man får tag på. Så blandar vi. Så låter vi det sjuda i 5 minuter.
tillsätta lite tabasco på slutet. För smakens skull. Så lite salt. Ett kryddmått salt. Då är det dags att röra ner stekta halloumin. Så där. Voilà. Halloumi stroganoff klar. Så där. Nu ska vi servera. Ta lite ris. Så lite halloumi stroganoff. Och så tar vi lite persilja på det. Så ser det ut. Då har det blivit dags att provsmaka maten. Jättegott! Vi ses framöver!